Ska vi kicka igång den här vloggen nu då? Ja. Och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Jag sitter här med Viktor. Vi sitter just nu i en Uber på väg mot Arlanda. För det är nämligen så att idag ska vi åka på en resa i samarbete med Celsius. Och grejen med den här resan är att vi vet inte vart fan vi ska. Vi vet bara att vi ska möta upp ett stort gäng nu på Arlanda. Och sen ska vi bege oss mot våran secret destination. Okej, nu har vi kommit fram till München. Och nu sitter vi på en buss och ska transporteras från flygplatsen till hotellet där vi ska bo. Viktor. Viktor. Saxo backen på. Ja, tja. Skål då. Hej. Nu har vi checkat in på hotellet. Vi har druckit lite bubbel, fått lite välkomstdrinkar och nu har vi fått in lite käk. Och vi är skithungriga. Ja. Jag bara kommer att bara käka lite. Välkomna. Men du ligger och först. Ja, men det är fan. Sovrummet. Lite förfriskningar. Och lite lounge-musik. Ja, kolla här. Men det här var fräscht. Kolla duschen. Ja. Det är faktiskt skittrevligt. Nu har vi checkat in och fått våra rum. Okej, nu har vi hamnat på en middag här. Vi är inne på en strand. Vi är precis lika förvirrade som ni, men det här är skittrevligt. Vi ska få mat nu. Ja. Ja, vi dricker vin. Nu kommer mannen, myten, legenden. Det hjälper dig, gumman. Kan alla vara med på en skål? Content behövs. Och det som kommer att hända också är att efter den här tre rättsprogram så kommer det även vara en beach party. Is the microphone on? Okay, where is Victor? Var är Victor någonstans? Vad fan gör du? Kom upp då! Vi kör! Put your hands up and Sverige! Okej, okay, allihopa! Nu är det dagen efter, jag har absolut ingen aning om vad jag filmade och inte igår. Men, nu ska vi shoppa. Ja, så ni är sugen på... Vart Louis Vuitton? Ja. Oh my god, Anis röker, svenskhetsförbundet.se. Vill du presentera dig? DJ Amanda, hejsan. Välkommen till Lin Ahlbloms blogg. Ahlbloms? Ahlblom. Men jag heter för fan inte Ahlberg. Ahlberg. Eller vad säger ni, Lin Burgers? Med Samir och Viktor så gjorde jag det. Jag vet inte, kanske... Okej,
Jelina, hon super ner oss allihopa. Och det är andra gången du kommer med en bricka med. Så nu är det Viktor som har tagit över vloggen här. Lin har gått och köpt tequila till allihopa. Så. Jag älskar dig. Hallå, du är fucking bästa party människa ever. Ta mitt i halsband. Ja, vad tycks då? Allburger. Okej, nu har vi typ precis landat från Celsiusresan. Känns som vi har varit på och säsongat i Rhodos. Men nu ska vi ut igen för att Viktor bestämmer sig för att fylla år idag. Hur känns det att inte bli byxmyndig? Ja. Så nu är vi på väg till en middag på Nors. Nors, en chow. Och sen ska vi... Sen ska vi välja ut en sväng. Okej, kolla in det här. Råbiff, pommes, burgare. Jag har pajat min väste. Kör då. Vad har du? Jag har ingen aning. Du låtsas att du vet. Friterad... Jag är ingen aning. Kött. Nej, men här är det ju en regnbåge. Eller? Mm, en regnbåge. Skitsamma, det får bli musik här istället. Ja. Jag håller mycket med. Gud, jag är hemma hos Kinsa nu. Okej, hej. Kolla, jag sitter här och dricker. Ding, ding, ding. Nej, men den här är faktiskt fingod. Det är Celsius Peach Vibe. Sockerfri Limited Edition. Så passa på att smaka den här. Det är min favorit. Okej, jag måste väl typ börja med att be lite om ursäkt för den här vloggen. För att jag har verkligen varit överallt och ingenstans i den här videon. Men jag har bara haft det så jävla kul. Alltså man kan ju ha kul och sen kan man ha kul. Alltså jag ska inte ljuga, det var ju lite antiklimax när jag stod där på Arlanda och fick reda på att den hemliga destinationen var München. Alltså fucking Tyskland av alla ställen. Men det blev svinbra. Det var så trevligt att bara träffa lite nya människor. Så tack som fan Celsius för den här resan. Jag har även kommit hem med en ny favoritlåt, nämligen Saxo fucking Få. Ja, men jag är väl medveten om att det här kanske inte varit min bästa vlogg hittills. Men det är inte så konstigt heller eftersom jag har varit full 90% av tiden. Men jag ska åka iväg på en veckas rehab nu, typ. Jag ska åka till Marbella med min mamma idag. Så jag tänker att jag gör lite bra content där och kompenserar upp. Okej, okay. Kul att ni har kollat i alla fall. Puss, skål!